Skamete snurra på denna. Jo. Snurra då. Men vad är det? Det luktar inte popcorn. Jo, gör det inte det? Nej. Oj, hur många var de? Det är med att det är så många så är det så många andra jordpoppar. Ja, det är inte dumt det. Ja, men nej, man kan få allt här i livet. Här är popcorn så du vet att öppna. Det är ju lite synd ju att de poppar upp alla de här. Det är, tycker jag inte om det här ju. Att den blir, så jag tror inte man ska ha tre i. Man ska nog ha färre. Två deciliter är nog... Men den poppar upp nu tycker jag. Ja. Det är bara som de trycker upp på. Oj, fy fan. Oj, det poppar jag över sådana, kan du också? Ja, jag vet, jag ser det. Det kan vara lite för full. Ja, tre stycken är för mycket. Det är första gången, jag tror två är lagom. De trycker ju upp allt. Nu är det snart popcorn. Nu får jag kolla. Ja, det ska jag få. Jag tror det är det. Oj då, kolla. Och vad mycket popcorn. Ja, det är mycket.